har vi brottet, vi har miljön, vi har offret och nu har vi kommit fram till den kanske viktigaste punkten, nämligen hjälten. Den som löser brottet. Och till först så tänkte jag ha en polis i hjälterollen. Det är ju på något sätt spontant man kommer att tänka på. Och då blev det jättejobbigt. För jag kan ingenting om polisarbete. Och jag insåg att nu måste jag börja researcha. Och jag kanske måste intervjua en polis. Och sätta mig in i massor med saker som jag inte kan någonting om. Men då insåg jag att jag har ju faktiskt jobbat som journalist i 10 år. Och journalister har den fördelen att de befinner sig precis i utkanten av händelseflöde. De får veta alltihopa ganska snabbt. Och dessutom så är ju journalist ett yrke jag känner till. Jag kan alltihopa om de här smutsiga kaffekopparna med mögel i botten, de här höga staplarna med tidningar som ingen har sorterat sedan 80-talet, trista helgjourer. Jag kan det. Och därför valde jag att ha en journalist i huvudrollen i Missdåd, Sara Kvist. Sara Kvist är 25 år och nyutexaminerad. Hon kommer från Helsingfors och hon ska minsann visa de här småstadsjournalisterna hur egentlig journalistik ska bedrivas.